Konstnären Erik Hjort är 27 år från Hammarö och just nu är han aktuell med sin första separatutställning på Galleri Bergman i Karlstad. Han är en självlärd konstnär och han deltog i konstprogrammet Konstnärsdrömmen i SVT hösten 2016. Erik gillar att blanda många olika tekniker i sina tavlor. Ja, precis. Alltså, just nu har jag en kärlek till akvarellen och dess liksom flöde, hur den beter sig på diverse underlag. Slänger gärna med lite akryl, lite spray, lite pennor som jag också gillar väldigt mycket. Så, ja, riktiga blandtekniker, helt klart. Var det en slump att du började med måleri, eller? Ja, kanske. Alltså, jag har väl alltid haft en fallenhet för det. Det jag har målat och ritat har på ett annat sätt blivit ganska estetiskt tilltalande. Så. Sen så, mormor målade. Sprang runt i hennes ateljé, så att det är klart, det har alltid funnits där på något sätt. Sådär. Men det har inte varit något tvång, absolut inte, utan jag har ju valt det själv givetvis. Men jag valde att plocka upp sprayburken istället för att bara göra det mormor gjorde. Så att någon gång när man var 13, 14, 15 så ja, man skaffar sin första sprayburk och på den vägen är det helt enkelt. Och hur känns det nu då? Första separatutställningen här? Ja, men det är klart att det är otroligt spännande att ställa ut hos en kille som Mats, som är Karlstads bästa gallerist utan tvekan och har en filial i Stockholm, så att han vet ju vad han sysslar med. Så att det kändes tryggt om vi började den änden. Sen så, det är klart jag var lite nervös idag. Det ska jag absolut inte sticka under stolen med. Sen kom jag hit och möts av folk redan innan öppning och ja. Jag är bara glad idag. Vad säger de besökarna till dig? De tycker att det är otroligt fina grejer. Så. Färgstarkt, härliga färger. Frispråkigt. Mycket av det som jag vill förmedla med mitt måleri. Det är viktigt för mig att det är liksom färgstarka käftsmällar som jag delar ut. Så att de verkar ha förstått det jag vill säga med mina bilder. Det är mycket lokala motiv har jag sett. Ja, men precis. Alltså, det är klart att närheten är någonting som är lättillgänglig. Och folk kan associera till det också då, givetvis. Sen om det är ett fjäsk för lokalbefolkningen eller inte, det får andra uttala sig om. Men jag gillar att avbilda Karlstad miljöer där folk kan känna igen sig lite grann. Men jag väljer sådana ställen där det finns någonting som tilltalar mig också. Så att det inte bara är en vacker plats. Dels för att en vacker byggnad i sig tror jag att så många andra konstnärer kan måla av på ett mycket bättre sätt än vad jag kan. Jag behöver någonting extra i bilden för att ha en liksom ärlig chans att kunna göra min grej av det. Så det är därför det ofta förekommer en graffitimålning, en tag eller någonting förfulande i själva motivet från början. Liksom. Så att, många sådana platser. Du har smugit med ursprunget lite grann nu. Ja, men, ja precis. Alltså jag dras till de platserna. Det är uppenbart. Det blir så. Det tilltalar mig rent estetiskt. Och jag tror att det är en frihet för mig att faktiskt få göra de här krumelurerna på mina konstverk också. Så att det blir liksom en win-win. Nu hörde jag på radion här nyligen att du ska göra en jättestor målning inne på biblioteket. Mm, exakt. Otroligt roligt till att börja med att man får den möjligheten. Gå lös med fria tyglar på en vägg. Det är lite grann tillbaka till ursprunget också. En canvas utan gränser om man säger så. Förmodligen en bild som kommer ses av många dessutom. Så att det är en ära att göra det och ett ansvar också givetvis. Så att jag håller på och klurar på idéerna fortfarande. Hur kom det sig att du fick det uppdraget då?
Ja, genom Kultus så var jag och Mats där och hade konstnärssamtal. Träffade ledningen på biblioteket och började föra diskussioner om det här, att de ville ha en utsmyckning. Och efter alla turer fram och tillbaka så föll valet på mig. Ja, men det är inspirerande och det känns riktigt, riktigt roligt att få göra det här verket. Det känns kul att vara konstnär nu, eller? Ja, men det är klart. Jag har gått runt med ett smile hela kvällen och få sälja många av mina konstverk och få ut dem i hemmen. Nej, det kan inte vara så mycket bättre än så här just nu. Det är det här du kommer att satsa på nu? Ja, det är nog det. Alltså, fan. Bakom oss nu, det är folk kvar och man har fått armbåga sig fram här inne. Jag gillar den här kvällen, så kan vi säga.